Hej och välkommen igen. Ännu en runda ut på ön i Limhamn. Se om det är någonting idag. Har med mig en liten gästspelare. Emilia, min dotter. Nu när vi har varit på väg ner så har vi sett flera stycken vara på väg hit också. Så vi är inte de enda. Det är riktigt glassigt väder. Så jag tror att det kommer vara rätt många här ute. Vi får se. Se vad det blir av det. Här ser vi då Emilia. Det var hem. I bakgrunden har vi lite söndagsflanörer som sitter och käkar medan de fiskar. Och där borta har vi folk som fiskar. Så nu ska vi se, här är Emilia. Nu har vi åkat få ihop den. Ska hon reda ut detta. Jag tänker inte vända kameran efter kastet. Det är inte lönt. Jag kommer ändå att se var den landar. Hur tycker du att det går? Dåligt. Lina har snurrat sig runt fingret. Ja, så kommer det att göra. Så. Tänk nu på att så, du kan inte lyfta spöt längst ut där så. Då kan du knäcka det, men var försiktig. Okej. Ja, slut. Hur har fisketurnen varit? Det har gått bra. Förutom att hon där skyllde mig tre drag, säger hon stolt också dessutom. Hon skyllde mig tre drag, tre helt nya krokar, tre helt nya leken. Hej Emilia. Hej. Ja, du har varit ute på fisketur. Hur gick det? Dåligt. Det tycker inte jag. Jag tyckte det gick jättebra. Du kan kasta och allt sånt. Mm. Så du har ju lärt dig rätt mycket på en dag. Ja. På vilket sätt gick det dåligt då? De dragen. Vilka drag? De drag jag tappade i vatten. De som du satte ut i vattnet? Ja, placerade ut på lite olika ställen. Ja, okej. Okay. Hur många var det? Tre stycken. Fast det är inte du. Ja, ett är mitt fel. Okej, det kan jag köpa. Har du haft kul? Ja. Ja. Fryser du? Är du törstig? Ja. Vi har läsk i väskan. Mm.